Välkommen till Lexikon. En podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån svenska Wikipedia. Detta är ett bonusvideoavsnitt om Spetsbergens Svenska Kolfält. AB Spetsbergens Svenska Kolfält. Efter rekonstruktion 1921, kallat Svenska Stenkolsaktiebolaget Spetsbergen, var ett aktiebolag verksamt mellan 1916 och 1926 som ägnade sig åt kolbrytning i gruvan Svea på ockuperad mark i Svalbard. Historia Förhistoria under 1800-talets andra hälft genomfördes ett flertal polarexpeditioner och Svalbard och dess största ö Spetsbergen studerades ingående. Utöver flora och fauna genomfördes även geologiska studier, främst för att finna mineraltillgångar och andra naturresurser. I början av 1900-talet var fortfarande den arktiska ögruppen ett ingemansland som flera länder gjorde anspråk på vilket resulterade i att olika delar ockuperades av olika länder. Främsta orsaken var de rika kolfyndigheter, en råvara som vid den här tiden var synnerligen viktig för industrin. 1864 hade Nordenskiöld upptäckt rika fosforitfyndigheter vid fjället Pyramiden, i det inre av Isfjorden. En cirka 10 mil lång fjord mitt på Spetsbergen med utlopp på öns västsida. Nordenskiöld lät bygga ett litet hus vid platsen. 1872 bildades ett bolag som påbörjade brytning på platsen samma sommar, men det visade sig vara olönsamt och bolaget upplöstes. I januari 1909 framlade ingenjör Frans G. Stridsbergs vid järnkontoret i Stockholm en plan om att ockupera den delen av Svalbard för av kol som skulle användas till svensk järnindustri. Järnkontoret gick in med 6 000 kronor och förslaget stöttades med lika mycket av trafikaktiebolaget Grängesberg och Södersund. Efter att Sveriges utrikesdepartement underrättats beslutades att en expedition skulle vara klar till sommaren 1910. Den fem man starka expeditionen, ledd av geologistudenten Bertil Högbom, nådde sitt mål den 12 juli 1910 och en ockupationstavla som förklarade att det var svensk mark sattes upp. Eftersom ett amerikanskt företag redan 1906 funnit kol i Adventdalen söder om pyramiden, bestämdes att man även skulle söka efter kol på andra sidan Nordenskiöld längs fjordarna Bellsund och Fanmienstränder. stränder. I början av augusti nådde de Braganzabukten i det inre av Fanmienfjorden och den 16 augusti, samma dag som expeditionen vände hem, sattes en ockupationstavla upp på platsen. Totalt ockuperades fyra områden av Sverige. Tillbaka i Sverige undersöktes mineralproverna som tagits på de olika platserna, vilket visade sig mycket lovande. Utöver kol fann man även rika fyndigheter av gips. Dock saknades det pengar för att sätta igång gruvdrift på Svalbard och världsmarknadspriset på kol var för lågt för att det skulle vara lönsamt. Utöver detta fick inte statliga intressen verka på Svalbard. Lösningen initialt var att skapa bolaget AB Isfjorden-Bellsund, där intressenterna bakom järnkontoret garanterades medlemskap. Aktiebolaget bildades efter en emission den 21 april 1911. Bolaget utrustade en ny expedition Även denna gång ledd av Bertil Högbom, som anlände till Svalbard sommaren 1911. Under de tre kommande somrarna skedde undersökningar och brytning i mindre skala i de olika svenska områdena. Efter analyser bestämdes att man skulle satsa på fyndigheterna i Bragansavågen varför gruvan i pyramiden övergavs och 1927 såldes till Ryssland, som än idag bedriver kolbrytning där. Första världskrigets utbrott 1914 hade inneburit att kolpriset hade stigit. Men i och med tyskarnas ubåtskrig 1916 sköt kolpriserna i höjden med över 1000%. Detta innebar en helt ny form av lönsamhet för kolbrytning på Svalbard, varför ett nytt bolag startades. AB Spetsbergens Svenska Kolfält. AB Spetsbergens Svenska Kolfält. Intresset för det nya aktiebolaget var mycket stort. På mindre än en vecka hade samtliga aktier på en summa av 2,5 miljoner kronor sålt slut. Största intressenter var jönkontoret. Trafik AB Grängesberg och Oxelösund och Sockerbolaget. Ordförande var svensken och disponenten på Virsbobruk Bruk, Herman Lagerkrans som samtidigt var ordförande i Sveriges Allmänna Exportförening. Gruvan i Bragansabukten fick nu namnet Svea, ett namn som snart användes för hela det lilla samhället som växte fram. Sommaren 1917 anledde. Sommaren 1917 anlände ett 70-tal kolarbetare från främst Höganäs, Billesholm och Bjuv till Svea. Den ekonomiska krisen i Sverige var vid den här tiden svår, och med en betalning på halv till två gånger det man fick i Sverige var det inte svårt att locka arbetare till gruvan. Under de nio år som gruvan var i drift bodde ungefär 2000 svenskar, kvinnor och män, under en längre eller kortare tid i den ockuperade svenska sektorn. Under de långa och mörka vintrarna arbetade man i gruvan och under den korta sommaren lastades kolet och hus byggdes. Lastningen av kolet skedde på båtarna vid en över hundra meter lång träpir ut i fjorden. I minst åtta månader per år var invånarna i Svea isolerade från omvärlden på grund av isen vilket innebar att man sällan kunde vara där i mindre än ett år. Ofta arbetade man tio timmar eller mer per dag, vilket drevs på av att företaget uppmuntrade till välbetalt övertidsarbete. Vid ett tillfälle ledde dock en stor strejk till att samtliga arbetare reste hem, men vid ett annat tillfälle när de syndikalistiska gruvarbetarna beslutade om en punktstrejk fick arbetarna genast igenom sina krav, eftersom bolaget inte ville förlora viktig tid. Övervintrande arbetare i Svea ökade från 54 personer vintern 1917-1918 till 201 vintern 1920-1921. Och vintern 1924-25 så var antalet 216. Under perioden då gruvan var verksam gavs det ut en liten tidning i Svea och det fanns en amatörteater. Orten stod i trådlös telegrafkontakt med Boden. Ett problem för verksamheten var att materialet och teknik inte var anpassad för det hårda klimatet. Exempelvis transporterades kolet initialt på räls med vagnar, men efter bara några månader täcktes rälsen av snö, varför man 1918 gjorde en stor investering och installerade linbanor. Flera av byggnaderna i samhället Svea ritades av arkitekten Otar Hökerberg. Svenska Stenkolsaktiebolaget Spetsbergen Runt 1920 blomstrade gruvdriften i Svea, då uppemot 600 arbetare var sysselsatta, många på två eller tre års kontrakt. Gruvans högkvalitativa kol ansågs så pass viktigt för Sveriges ekonomiska självständighet att Kommerskollegium 1921, genom en rekonstruktion av AB Spetsbergens Svenska Kolfält, initierade det nya bolaget Svenska Stenkolsaktiebolaget Spetsbergen med ett aktiekapital på 5 miljoner kronor, där svenska staten hade majoritet. Vid den här tiden hade brytningen ökat från 3500 ton 1916-1917 till 52 000 ton 1920-1921. Året 1924-25 bröts hela 116 000 ton. År 1924 exporterades totalt 420 000 ton kol av de sex olika gruvbolagen, verksamma på Spetsbergen, där det övriga drevs av norska, engelska, holländska och ryska företag. Främsta uppköparen av kolet från Svea var Statens Järnvägar, men i och med den ökade elektrifieringen av järnvägen minskade behovet. Samtidigt sjönk de internationella kolpriserna, vilket påverkade lönerna. Kritiken mot statens engagemang i Svea var hård och en stängning av gruvan debatterades. Den 12 maj 1925 utbröt en stor brand i gruvan som satte stopp för hela verksamheten. År 1926 trädde bolaget till likvidation, men rekonstruerades två år senare under namnet Nya Svenska Stenkols Spetsbergen, där svenska staten praktiskt taget var ensam delägare. Verksamheten inskränkte sig nästan enbart till vakthållning och reparationsarbeten. Till Svea den 14 mars 1934 såldes till det norska kolbolaget, Store Norske Spitsbergen Kulkompani A.S. för en miljon kronor. Beslutet klubbades igenom i Sveriges riksdag med en rösts övervikt. Få lämningar från tiden med Spetsbergen Svenska kolfält finns kvar i Svea. I augusti 1944 förstörde besättningen på den tyska ubåten U307 merparten av baracker och andra byggnader. Än idag finns dock grunder, en linbanestation och ett antal gruvminningar kvar. Du har lyssnat till Lexikon och jag heter Oskar Sundfeldt och har idag läst om svensk koldrift på Spetsbergen. På återhörande nästa vecka.